Hej och välkomna till Årets Slam 2015. Jag heter Olle. Och jag heter Thea. I år har vi 30 deltagare och 15 uppträdande. Vi börjar med att presentera vår orkester. På trummor har vi Spinky. Och på gitarr har vi My Love. Och på bas har vi Rai. Och på synt har vi Billy. Nu kör vi igång Talang 2015. Mitt första bidrag, det är Gloria och Britney som ska framföra låten Mitt liv. Det faller en droppe, en dropp från skyn. Det visar mig att jag vill leva här. Jag bryr mig inte om vad tycker att jag är. Det här är mitt liv att leva. Jag bryr mig inte om vad du tycker om mig. Jag är mig själv, det här är mitt liv. Du vill inte ha mig här. Du säger bara nej till den jag är. Det här är mitt liv. Det här är mitt liv att leva. Jag bryr mig inte om vad du tycker om mig. Jag är mig själv. Det här är mitt liv. Det här är mitt liv. Vårt andra uppträdande framförs av Isa, Natasha och Mimmi som ska sjunga och dansa till låten Jag vill bli populär. Jag vill bli populär, jag vill bli populär, jag vill bli kändis varje dag och jag vill stå på scen, och jag vill stå på scen och jag vill sjunga riktigt bra. Jag vill att alla älskar mig. Jag vill bli en poppig tjej. Jag vill bli populär. Jag vill bli populär. Populär och pop, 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 populär. Pop, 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 populär. Pop, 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 populär. Jag vill bli populär. Jag vill bli populär. Jag vill bli kändis varje dag. Det tredje uppträdandet ska framföras av Ella och Molly. Låten heter Ensam. En dag och en vecka. Finns det någon som kan rädda mig? Det är något jag kan känna. Något som inte riktigt är okej. Snälla kom och rädda mig. Snälla kom och rädda mig. Jag känner mig inte ensam, men ändå inget hem. Så snälla kom och rädda mig ikväll. Jag vill inte vara här, för jag har ingen vän. Jag vill inte vara här, för jag har ingen vän. Jag vill inte vara här, för jag har ingen vän. Jag vill inte vara här, för jag har ingen vän. Tack så mycket, Sverige! Uppträdande nummer 4 ska gruppen Grill Friends framföra och låten heter Mitt gäng och jag. Mitt gäng och jag, mitt gäng och jag. Vi är bästa vänner och vi älskar varandra. Mitt gäng och jag, mitt gäng och jag. Vi är bästa vänner och vi älskar varandra. Mitt gäng och jag. Om någon bråkar med mig så kommer mitt gäng och hjälper mig. Mitt gäng och jag, mitt gäng och jag.